Så god eftermiddag alla kära medlemmar i Skandias ägarförening Proskandia. Varmt välkomna till vårt årliga fördjupningsseminarium så här i början av februari månad. I kväll ska vi ägna oss åt skatter och pensioner. Spännande, viktiga och utmanande ämnen. Och vi har två fantastiska talare ikväll, Claes Eklund och Mattias Munter. Vi ska också berätta det att vi har glädjande nog satt ett nytt föreningsrekord i antalet anmälda till det här seminariet. Över 400 har anmält sig. Så får vi se hur många det är som kommer att vara med under det hela. Höja ljudet. Jag hör seminariet. Så, och innan vi sen går vidare så ska jag be att förlämna över ordet till Birgitta Edberg som kommer att ge lite mer information om hur vi hanterar det här när vi är inne i Zoom allihopa. En gång, varmt välkomna och god och din. Hej, vi är superglada att 430 har anmält sig. Och det hörs att det är liv i luckan här, för det är jättemånga som har glömt att mjuta sin mikrofon. Så man hör både hostningar och det ena och det andra. Så att jag kommer göra en quick introduktion i Zoom. Så att om ni börjar med, kan alla bara lyssna, ni ser en mic längst ner. Om ni bara klickar på den så att det stryks över, för då hörs inte ni. Så att, för att annars kommer det inte gå att genomföra ett seminarium här. Så nummer två då är, om ni tittar alltså längst ner i Zoom-fönstret så är det en verktygslåda. Och jag kommer bara ta de nödvändigaste här och gå igenom. Så det ena är micken som är superviktigt om man inte pratar. Och bredvid den så finns det en kamera. Och den kan man också klicka på om man inte vill synas i bild. Och jag kan säga, om det är över 400 som ska dela på samma bredband så kan det bli ganska ansträngt och det skulle kunna lagga. Så de som inte är i bild ber jag ta bort, alltså inte synas i bild. Och det är för att vi är så många på samma bredbandskoppling. Och det, annars är det jättetrevligt att se, men just för att få det här att fungera. Och det tredje då, vi vill ju förstås ha era frågor och vi vill ha interaktion. Och vi ska göra det utifrån det bästa möjliga utifrån det här mediumet. Och då har ni, om ni tittar på nummer tre här, så ser ni en pratbubbla. Om ni klickar på den, då får ni en liten ruta där ni kan skriva i då väl genomtänkta frågor. Och vi kommer titta på den och så kommer vi då ställa de här frågorna till våra excellenta talare. Nu ska vi se, här står det från Jan. Rör på muspekaren så ser ni symbolerna ner till skärmen. Det var jättebra tips. Så att om ni tar er muspekare och så rör ni nere i längst ner, då kommer det här fältet dyka upp. Så det var väl egentligen bara det jag skulle säga, förutom en sak till då, att vi spelar in det här och av GDPR själv så måste vi upplysa om det. Och då är det ju ännu bättre då att kanske vi inte syns i bild då, om det är någon som inte synas i bild. Men det kommer finnas i molnet sen och se i efterhand då, om det är någon som missar. Så det kan ni meddela andra medlemmar. Ja, då var jag klar. Tusen tack, Birgitta. Har vi fått veta lite mer hur vi ska röra oss nu i det digitala rummet. 2020 har varit ett väldigt speciellt år på grund av pandemin. Men som bolag så har ju Skandia gjort ett oerhört bra år som vi som kunder och ägare kan vara väldigt stolta över. Överskottet som vi ska få dela på för 2020 är beräknat till 14 miljarder. Och den första i andra, alltså helt nyligen nu, så uppnådde man också en kollektiv konsolideringsgrad på 111%. Vilket innebär att man tog beslut förra veckan på att ytterligare dela ut 7 miljarder. Så kommer att fördelas under 2021. Så ett starkt år trots de väldigt svåra förutsättningar som fanns. Så det är med stolthet vi kan titta på Skandia. Det som också är intressant och spännande med Skandia är att man inte bara vilar på gamla lagrar, utan nu har man också satt fullt fokus på hållbarhet, både när det gäller typiska gröna klimat- och miljöfrågor, men också social hållbarhet. Och när vi hade vårt ägarmöte i höstas
så var dels Skandias koncernchef Frans Lindlöf med och berättade om hur Skandia hanterar pandemin. Men också Skandias hållbarhetschef Lena Hagberg var med och gav oss en inblick i hur man nu ställer om arbetet. Arbetar då med att få det här mera grönt och skönt framöver. Som ägarförening så är pensionsfrågan väldigt viktig för oss. Och en av de frågorna som vi bevakar just nu är effekterna och konsekvenserna av de höjda pensionsåldrar som då riksdagen har tagit ställning för. Ska du göra? Vi fortsätter att vara envisa med att tycka att man borde också i det svenska samhället ha någon form av stimulans för ett privat pensionssparande, vilket vi tror är viktigt för framtiden. Och det här är frågor som vi tror vi kan behöva allt möjlig kraft för att driva framöver, för att också få politikerna att förstå det här. Och det gör vi bland annat genom att försöka synas i sociala medier. Vi planerar inom styrelsen nu också att ta fram en podd för att på det sättet också lyfta aktuella försäkrings- och pensionsfrågor. I slutet på april ska vi ha vårt årsmöte och vi har bjudit in Skandias ledning för att delta med ett hälsningsanförande där. Och det kommer också bli digitalt, så att ni alla varmt välkomna att de dryga då 2 månader anmäler till vårt årsmöte. Och på årsmötet så tar man ju ställning till vad styrelsen gjorde förra året. Man väljer en ny styrelse och framförallt vi vill ha flera medlemmar. Så alla ni som är med oss nu, har ni en granne, har ni vänner som är kunder och där är vi också ägare i Skandia, rekommendera dem att komma med i vår förening. Vi är cirka 10 000 nu och vi kommer att behöva vara ännu fler. Jag som har sagt alltihopa det här, jag glömde bort att säga det i början. Jag heter Hans G. Svensson och är ordförande i Pro Skandia och har en bakgrund i Skandia tidigare i mitt yrkesliv. Med det, kära vänner, än en gång mycket varmt välkomna till en intressant och spännande kväll. Och skälet till att vi har så många som 400 anmälda är säkert det att vi har 2 väldigt duktiga talare. Och då ber jag för att lämna över ordet till Sofie Naschinsson Ekvall. Varsågod, Sofie. Tack Hans, och kul att så många är med oss på webben. Och Sofie Naschinsson Ekvall heter jag och jag sitter ju också med i styrelsen. Och jag ska börja bara med att uppmana er alla att rösta. Det är jätteviktigt. Och på Skandias medlemmar brukar ju vara väldigt aktiva. Något år har det varit liksom en tredjedel av alla röster som har kommit från på Skandia. Så det är jätteviktigt att ni väljer att rösta. Och då ska ni inte bara rösta, för ni har ju fått ett 20-tal kandidater att välja mellan. Och det här är de kandidaterna som faktiskt är medlemmar i Proskandia. Vi tycker ju det är jätteviktigt att Proskandias medlemmar är representerade i fullmäktige. Och det väljs ju, var tredje år så väljs det nya medlemmar. Så att folk slutar heta den. Jag satt med ett tag och nu sitter Leif Hansson som var tidigare ordförande sitter ju med i fullmäktige. Och det är väldigt värdefullt för oss. Inte bara för att då kan vi ju faktiskt påverka. Och vi sitter ju också med, i valberedningen. Och så att ta och kryssa verkligen på dem som är med. Och alla är ju jätteduktiga här och rätt person och bra personer. Men som alltid så är det ju alltid, även bland de jämlika så är det någon som är jämlik än andra. Och jag vill uppmärksamma er alla på att Hans G. Svensson, vår ordförande, också kandiderar. Och det är förstås extra värdefullt att vi kryssar Hans så att ni kan via på Skandia få er röst hörd även in i fullmäktige. Så kryssa Hans, men kryssa även de andra. Fast ni kan inte kryssa alla andra. För att då blir det för många, för att vara så 7 kryss. Men när jag väl har sagt det så tycker jag nu att vi bjuder in våra talare. Claes Eklund, Mattias Munter. Ni som inte har koll på Claes Eklund så är det en av våra främsta ekonomer i landet. Åtminstone en av de mer publicerade och mer uppskattade. Och han har framförallt en pedagogisk kunskap som är enorm. Och som är väldigt viktig när man ska prata skatter. Han har ju suttit på statsrådsberedning
på redningar och dessutom varit min lärare när jag gick på Handelshögskolan för 1000 år sedan. Och, men det här ska bli spännande. Claes har sagt att han inte kan så mycket om pensioner. Det kan han visst det. Och det står om pensioner i den här skatterapporten han har gjort. Men det kommer in här och var. Så därför har vi också satt med Mattias Munter som är vår pensionsekonom på Skandia. Som om några år kommer jag kunna säga att han är lika uppskattad talare som Claes. För att Mattias har redan visat att han är väldigt duktig på att tala. Men han har inte kommit lika långt i sin karriär ännu. Så att Mattias, du ska prata om vad Skandia har för lobbying och vilka frågor som Skandia vill uppmärksamma och även pensionsfrågor. Så att därför Claes, du har gjort en rapport om vårt nya skattesystem som har blivit rosad och risad. Men framförallt så är det en pedagogisk bragd att kunna göra detta. Så att varsågod, du får börja. Så ska jag ta och lämna. Jag ska säga så bjuda in dina bilder. Nu kan du gå och lägga upp dina bilder, Claes. Tack snälla för introduktionen. Jag vill också gärna upprepa till er som inte har gjort det att stänga av mikrofonerna. Vi pratar svengelska nu för tiden, men muta betyder på svenska. Var vänlig, stäng av mikrofonen. Och det gör ni alltså längst ner till vänster. Genom att trycka på den lilla bilden på mikrofonen så den blir överkryssad. För det hörs faktiskt när ni sitter hemma och pratar med varandra framför skärmen. Så hör alla vad ni säger. Det kanske är lite onödigt. Jag har alltså fått i uppdrag att skriva en rapport om skattereform. Och det kanske inte alla delar som intresserar alla i den här gruppen. Men eftersom Sofie har bett mig att tala om detta. Så gör jag nu faktiskt det. Ska vi bara se. Ja, får du se det. Men då i så fall. Ja, nu hörs någon igen som sitter och pratar. Var vänliga, stäng av era mikrofoner. Ja. Det är fortfarande någon som sitter och viskar. Alla, ni måste förstå att när ni inte har stängt av mikrofonen så hör alla andra vad ni säger. Vill ni verkligen det? Jag har en bakgrund i finansdepartement, statsministerkansli, SEB, alltså banken, och jobbar numera på advokatbyrå Mannheimer Swartling. Och jag fick i fjol frågan från finansdepartementets think tank som det kallas, ESO, expertgruppen för studier i offentlig ekonomi, om jag skulle kunna tänka mig att skriva förslag till en stor skattereform. Det behöver ju inte betyda att det blir någon stor skattereform, men det kan vara intressant att fundera över hur en sån här reform ska se ut. Det är ju 30 år nu som har gått sedan den förra stora reformen och det har hänt en väldig massa saker i vår omvärld och i Sverige som listas där. Jag fick ganska fria händer, men kravet var att det här förslaget skulle vara, som det heter, statsfinansiellt neutralt. Det vill säga att det tar inte ställning till hur stor den offentliga sektorn var, utan det var skattesystemet i sig som skulle bli så effektivt som möjligt. Förslaget skulle också vara, som det heter, fördelningspolitiskt balanserat och politiskt genomförbart, vilket inte är så enkelt. Jag har skrivit själv, men jag hade en referensgrupp av lite professorer och lärda folk som skulle ge mig feedback under resans gång. Jag ska inte alls gå in i detaljer, men det har alltså blivit en tjock rapport, 250 sidor. Den går för den intresserade att laddas ner i sin helhet från ESOs hemsida. Och om man inte orkar läsa alla 250 sidor kan man med fördel läsa sammanfattningen i alla fall, som är 15 sidor. Varför är det då intressant att tala om skattereform? Ja, det svenska skattesystemet sticker ut jämfört med omvärlden på så vis att vi fortfarande har väldigt hög skatt på arbete, även efter värnskatten. Samtidigt som vi har låga skatter på egendom. Vi har hög skatt på kapitalinkomst jämfört med omvärlden, men däremot låga egendomsskatter. Och den här kombinationen är lite underlig. Med så höga skatter som vi har på arbete så är det inte så konstigt att det blir väldigt många avdrag och undantag från de här höga skattesatserna, så att systemet blir väldigt komplext. Vi uppmuntrar till skatteplanering. Och någonting som är väldigt slående är ju att vi har en boendeskatt som inte är neutral mellan olika boendeformer och som dessutom är regressiv. Och det här betyder att staten dels, förlåt uttrycket då, tar ifrån oss pengar när vi tjänar pengar,
men samtidigt bestämmer den via skattesystemet, eller påverkar i alla fall via boendeskatt och moms med många olika satser, skattesatser, hur vi ska bo och hur vi ska konsumera. Och med mina utgångspunkter och de flesta ekonomer skulle jag säga, så är det föredra att istället ha ett system som är enklare och mer neutralt, där staten inte talar om för oss i detalj vad vi ska göra, utan låter oss behålla mer och sedan själva välja hur vi ska konsumera och hur vi ska bo. Om jag då rasslar igenom förslagen hur de konkret ser ut, skattebas för skattebas, så föreslår jag, vilket ni redan har förstått av det jag sagt, att man sänker skatten på inkomst och tjänst. Dels föreslår jag att skatten över brytpunkten sänks, att det blir lägre skattesatser och att det dröjer längre så att säga innan man kommer upp i marginalskattesats. Under brytpunkten föreslår jag att man ersätter dagens jobbskatteavdrag med ett större, en sorts grundavdrag som jag kallar jobbavdrag, som innebär att man kan tjäna upp till 95 000 om året utan att behöva betala skatt. Varför gör jag den här uppdelningen med olika typer av skattesänkningar över och under brytpunkten? Jo, därför att ekonomer tror sig veta att om man ska stimulera till arbete och studier så är det bra att sänka marginalskatterna över brytpunkten, eller för höginkomsttagare, men sänka genomsnittsskatten för medel- och låginkomsttagare. Och det är precis det jag föreslår. Sen föreslår jag också att pensionärer ska lika behandlas, så det blir i princip samma typ av grundavdrag för pensionärer. Och sen vill jag att man ska renodla och förenkla arbetsgivaravgiften och kalla det som är skatt i arbetsgivarna ska kallas skatt och synas på skattsedeln. Sen finns det en stor fråga som jag faktiskt diskuterar men inte lägger konkreta förslag om, och det är kommunalskatten. Och vi kan ju återkomma till diskussionen och så vidare. Jag lägger inga konkreta förslag om kommunalskatten. Allt det här betyder att skatteskalan förändras ganska tydligt. Dagens marginalskatteskala är den blå, och jag föreslår är att det blir den röda istället, som då är plattare som ni ser, med ett större grundavdrag och lägre skatter i toppen. Och vad man kommer undan här är att man slipper det stora hoppet uppåt i den blå kurvan när statsskatten träder in. Och man kommer också bort ifrån det här konstiga att skatten sjunker i, för de högre inkomsterna, när det så kallade jobbskatteavdraget fasas ut. Tittar man på genomsnittsskatten, det här är marginalskatten, vad man betalar för extra intjänade pengar. Tittar man på genomsnittsskatt, vad vi betalar som andel av totala inkomster, så kommer kurvan att bli på det här viset. Och här ser ni dels att alla får skattesänkningar, dels att progressiviteten består även om det är så att man kommer bort från den här knölen eller puckeln mitt i skatteskalan. Och på den här bilden ser det ju ut som om höginkomsttagarna får väldigt mycket och låginkomsttagarna nästan inte får någonting alls. Men det intressanta är ju ett skillnaden vertikalt sett mellan blått och rött. Och där ser ni att de allra största sänkningarna faktiskt i procentsatser räknat tillfaller låginkomsttagare. Dessutom är det ju så att det finns väldigt många fler så att säga till vänster i den här skalan än det finns inkomsttagare till höger. Så att statsfinansiellt så kostar sänkningen under brytpunkten 4 gånger så mycket som skattesänkningen över brytpunkten. Så att det här är verkligen en inkomstskattesänkning som verkligen tillfaller alla. När det gäller kapital, som kanske är mer intressant för pensionärer och pensionssparare, så är det ju så att vi i Sverige dels har ganska hög nivå, 30% jämfört med 17% i OECD som normalskattesats. Men samtidigt så har vi väldigt många olika skattesatser. Den här frågan om kapitalinkomstskatt har ju kommit upp på sista tiden därför att inkomstfördelningen i Sverige har blivit mer ojämlik, och det beror i hög grad just på kapitalinkomster som drar ifrån inkomstfördelningen. Och många föreslår därför att kapitalinkomstskatten ska höjas. Men samtidigt vet vi att kapital normalt är en rörlig skattebas, och vi har redan i utgångsläget högre skatt än omvärlden. Mitt förslag är därför att vi sänker den genomsnittliga kapitalinkomstskatten från 30-25% och gör den förenhetligare. Den blir mer konkurrenskraftig, och gapet mellan skatt på kapital och skatt på inkomst och tjänst minskar. Det där är viktigt, jag ska återkomma till det, när det gäller så kallade 3:12-bolag, fåmansbolag, där det är ju väldigt lönsamt att inkomstomvandla idag.
För sparare vill jag dock ha två undantag från den här enhetlighetsregeln om 25% beskattning. ISK är populärt idag. Det beskattas på ett annat sätt. Det är ju en schablonbeskattning där skatten utgår som oavsett om portföljen har gått med vinst eller inte. Och det bryter egentligen mot det här enhetliga sättet att beskatta som jag skulle vilja. Å andra sidan är det en stor fördel att det finns ett alternativ till det vanliga systemet. Att det finns den här enkla formen av schablonbeskattning som beskattar allt lika oavsett. Så jag tycker att man kan behålla ISK-beskattningen som den är. På samma sätt är det med pensionssparandet, vilket kanske är mer intressant för många av er också. Det visar sig ju att svenska folket är inte så bra på att privat spara till pension. Och därför är den bra om skattekilen här är lägre än för vanligt sparande. Så jag föreslår att den lägre skatten på pensionssparande finns kvar. Att kapitalinkomstskatten generellt sänks till 25 betyder dock att möjligheten att göra ränteavdrag bör justeras och också bli 25, det vill säga vi har symmetri. När det gäller egendomsskatterna föreslår jag inte någon återinförande av förmögenhetsskatt eller arvsskatt eller gåvoskatt. Jag tror helt enkelt inte att det är bra i Sverige. Vi är internationellt konkurrensutsatta och vårt track record när det gäller den här typen av skatter är inte bra. Så jag är rädd för att vi skulle dels få problem med generationsväxling i företag, dels att vi skulle få en del utflyttning av kapital. Däremot tycker jag att fastighetsavgiften bör korrigeras. Den är idag, som jag sa, inte neutral. Hyresboende beskattas mer än småhusboende som i sin tur beskattas mer än boende i bostadsrätt. Och det finns ingen anledning att de här boendeformerna ska beskattas på olika sätt. Dessutom är det så att skatten är regressiv. Alltså ju dyrare du bor desto mindre betalar du som andel av värdet i skatt. Det syns på den här bilden. Där den gamla fastighetsskatten i förhållande då till marknadsvärde för fastigheten, det är den prickade linjen, den svarta. Och dagens skatt på småhus är den orangea och dagens skatt på bostadsrätt är den blåa. Och här ser ni hur den där skattesatsen faller ju dyrare huset är. Jag tror egentligen inte att våra lagstiftare vill ha det här systemet. Det är väldigt svårt att förklara varför Sverige som mig veterligen enda land i västvärlden har en regressiv fastighetsskatt och samtidigt har en som diskriminerar så här mellan olika sorters boende. Det här är någonting som helt enkelt har blivit genom att ett antal politiska beslut har lagrats på varandra utan att någon har sett till helheten. Nästan alla ekonomer jag känner till föreslår en proportionell fastighetsavgift istället. Om man går tillbaka till den gamla fastighetsskatten så landar man på den blå linjen. Här är då fastighetsavgift som funktion av taxeringsvärde. Men den där skatten tror jag är för hög. Dels är det politiskt ogenomförbart. Dels är det... Man kan argumentera för att den är för hög också ur ett ekonomiskt perspektiv. Vi har nu i flera år haft mycket låga räntor och det betyder att den schablon som man ska använda för att räkna på fastighetsavgiften antagligen bör sättas lägre än ekonomernas vanliga sätt att räkna. Och jag föreslår en skattesats som är ungefär hälften av den som är den vanliga som ekonomer föreslår, 0,5. Och då hamnar vi på den svarta linjen istället. Den röda linjen är dagens fastighetsavgift och det intressanta är ju som ni ser att det är ganska många fastigheter, småhus då, som har ett taxeringsvärde på under 1,6 miljoner kommer faktiskt att få sänkt fastighetsavgift med mitt förslag. Och det är inte så att jag föreslår generellt höjd fastighetsskatt. De flesta får lägre skatt med det här förslaget. Däremot får bostadsrätten naturligtvis högre skatt för den är extremt låg. Det viktiga är att skatten är proportionell, inte regressiv, och att den blir mer neutral, särskilt om man också avskaffar fastighetsavgiften på hyreshus. Det här ger också antagligen, fast det är svårt att veta i förväg, något minskade förmögenhetsskillnader, eftersom det är möjligt att värdet på dyra hus faller något, medan värdet på småhus kanske till och med ökar något. Det här är ju väldigt politiskt kontroversiellt. Och i debatten har jag fått på mig att jag vill återinföra fastighetsskatten och då tror folk att det handlar om den gamla fastighetsskatten. Och det gör det som ni har förstått inte alls.
Det här är en mycket lägre skattesats. Den ska inte läggas på någon förmögenhetsskatt, för den ska inte återinföras. Jag sänker skatten på inkomst av tjänst mycket kraftigt, vilket betyder att de allra flesta som får höjd fastighetsskatt får en sänkning av inkomstskatten på tjänst som är större än höjningen av fastighetsskatten. För de som ändå kan komma i kläm tycker att vi ska ha en begränsningsregel som innebär att ingen behöver betala mer än 4% av sin inkomst i skatt. Och sen inte minst vill jag göra det billigare att flytta genom att ta bort stämpelskatten. Så att den viktiga poängen här är att förslaget är en del av en helhet där vi ser över systemet som helhet, inklusive fastighetsbeskattningen som helhet. När det gäller bolagsskatten så i linje med vad jag sagt förut vill jag göra en enklare enhetlig skatt på utdelningar. Det är inte så att olika bolagsformer och olika former av aktier ska beskattas olika. Man kan förenkla bolagsskatten. På sikt tycker jag, liksom företagsskattekommittén, att man ska sänka skattesatserna och minska värdet av ränteavdragen. Det där är egentligen tämligen okontroversiellt. Men det riktigt svåra här är någonting som vi inte kan göra så mycket åt själva. Det är att OECD-länderna håller på med ett stort utredningsprogram som ska leda fram till förslag här senare i år om en ny typ av skatt på digitala tjänster och som i praktiken innebär en ny typ av bolagsskatt överhuvudtaget. Där man inte tar ut beskattningen på där huvudkontor eller produktionen ligger i första hand utan snarare på var försäljningen sker. Det här är någonting som amerikanerna inte gillar för det kommer att drabba techbolagen. Men det kan också betyda att Sverige tappar bolagsskatteintäkter eftersom våra företag, stora företag, finns här i Sverige och de skulle då kanske skatta någon annanstans. Och det här är ju väldigt svårt för mig att ta ställning till för det är inte jag som bestämmer. Det bestämmer OECD. Men Sverige kommer att ha svårt att göra någonting annat än att anpassa sig till det här, vad den resultatet blir. När det gäller entreprenörer och småbolag så föreslår jag samma typ av utdelningsskatt här naturligtvis. Samtidigt som jag tycker att man bör utvidga möjligheten att använda personaloptioner. Och det här med låg skatt på arbete, enhetlig utdelning, enhetlig kapitalinkomst, personaloptioner och så vidare tror jag gynnar entreprenörsbolag ganska mycket. Däremot så tycker jag att de så kallade fåmansbolagsreglerna är väldigt krångliga och på sikt bör avskaffas helt. Idag så har den här typen av bolag en skattesats på 20% om man delar ut istället för att ta ut det som lön. Och det betyder att det är väldigt lönsamt att så kallade inkomstomvandla. Och det här har ju blivit en fördelningspolitisk symbolfråga och leder också till väldigt stora skatteförluster kanske man ska kalla det för, men om man inte hade haft den här typen av beskattningslagstiftning så hade antagligen intäkterna till staten blivit större än de nu blir. När jag föreslår att utdelningsskatten ska bli enhetligad på 25% så har jag fått kritik och några säger att det här missgynnar entreprenörer då för att skatten på de här bolagen stiger från 20 till 25%. Och jag håller inte riktigt med för att det här 3:12-reglerna det är inte... handlar inte om en skatt på entreprenörer. Det här är en skatt på en viss speciell bolagsform. Och jag förstår inte varför just den här juridiska formen av bolag ska behandlas annorlunda än andra bolag. Återigen, enhetlighet är mycket, mycket bättre. Och om man ska reformera systemet kan man göra på flera sätt. Hittills har man ju från lagstiftarens sida främst föreslagit att ändra reglementet. Olika typer av regleringar på att man tar ut och inte tar ut. Jag föredrar som ekonom att man försöker göra det genom att minska drivkrafterna till inkomstomvandling genom att dels minska spannet mellan skatt på tjänst och skatt på kapitalinkomst. Och det är det jag föreslår. Gapet här minskar med mellan 15 och 25 procentenheter. Och det tycker jag blir ett renare och rakare system än det vi har nu. När det gäller konsumtionsbeskattning så tycker jag att miljöskatterna är, de är över hela fältet och inte tillräckligt fokuserade. Jag kommer med en rad konkreta förslag för att göra dem mer effektiva. Men den stora delen här är ju att göra om momssystemet. Vi beskattar ungefär hälften av momsbasen idag, inte mer. Därför att en hel del sektorer har nedsatt moms och andra är helt undantagna från moms.
Flera av de här nedsättningarna är väldigt svåra att motivera. Den stora skattereformen 1991 föreslog och införde 25% moms tvärs över. Det tog bara ett år egentligen, så drevs det av politiska skäl igenom en nedsättning av momsen på mat. Men det där är ingen fördelningsreform. Vill man verkligen stötta människor med låga inkomster eller barnfamiljer, så är det mycket billigare och enklare att göra det genom att ändra i till exempel barnbidrag eller motsvarande för pensionärer. Men som man nu gör, så skapar det här en väldig massa konstiga gränsdragningsregler. Vad är mat? Ja, geléråttor är mat. Geléråttor har nedsatt moms, medan tandkräm inte har nedsatt moms. Tryckta medier har nedsatt moms. Det betyder att kartor beskattas med en fjärdedel av vad en jordglob gör. Ja. Och sen har vi nöjesskatter och sånt här. Vet ni till exempel att ett dansband får betala mer än dubbelt så mycket moms som en orkester? Och så vidare och så vidare. Det är liksom hur mycket strul och konstigheter som helst med momsen på grund av lobbygrupper. Jag föreslår bort med allt det där, 25% tvärs över. Då slipper man också byråkratiskt strul med så kallad dold moms, när företag inte kan dra av ingående moms och därför lägger på kostnader på konsumenterna i senare led. Det här är, tycker jag, ett mer rättvist system. Det är alla betalar lika. Det betyder skatt efter bärkraft, eftersom rika, förlåt uttrycket, människor, höginkomsttagare, konsumerar mer än låginkomsttagare. Men eftersom förslaget ska vara politiskt genomförbart, så föreslår jag ändå att barnfamiljer och pensionärer subventioneras eller kompenseras för den höjda matmomsen. Det går att göra till ungefär halva kostnaden jämfört med matmomsbortfallet idag. Så det här är en reform som är väldigt, som det går att argumentera väldigt hårt för. Och sen föreslår jag att de sektorer som är borttagna från moms idag på ett eller annat sätt, det är de som står längst ner med frågetecken, ska tas in i momssystemet. Jag vet att ni inte kan läsa det här, för det är för liten text, men poängen är att bara visa att det är en väldig massa olika förslag, och jag har som sagt rasslat igenom dem extremt fort här, men den viktiga poängen är att de hänger ihop, och det är liksom helheten här som är det viktiga. Vad skulle det här ge för effekter om man gjorde en sån här skattereform? Ja, det skulle ge ökad sysselsättning och fler arbetade timmar. Därför att det blir mer lönsamt att arbeta. Det blir också mer lönsamt att studera. Så förhoppningsvis kanske bildningsnivån ökar på sikt. Investeringarna ökar när de inte blir lika skattedrivna. Och om vi både arbetar smartare och bildar oss mer och investeringarna bättre, så kommer också produktiviteten, alltså produktionen per timme, att öka snabbare. Allt det här ger en engångshöjning av BNP och antagligen högre ekonomisk tillväxt längre fram, men det är svårt att sätta siffror på det. Däremot, höjer man momsen får man en engångssänkning av konsumtionen. Det är väldigt svårt att beräkna exakt hur mycket, för det beror på hur vi anpassar oss, vårt sparande och vårt konsumtionsmönster. Men gissningsvis så försvinner ungefär ett halvt års reallöneökningar där. Det är inte så, det låter mycket, men det är inte så mycket i det stora hela, om man betänker att samtidigt så stiger BNP och tillväxten ökar på grund av de tidigare åtgärderna jag sagt. Prisnivån ökar naturligtvis när momsen stiger, men det är en engångseffekt och vi får ingen inflationseffekt av det här, och därför kommer inte heller Riksbanken att höja räntan. Tvärtom är det så att när man minskar värdet av avdragen både för företag och privatpersoner, så kan resultatet bli förbättrad finansiell stabilitet. De vassare miljöskatterna gör också att vi får minskade utsläpp och därmed lättare eller möjligheter att uppnå klimatmål med mera. Så att jag tycker nog att man kan säga att de samhällsekonomiska effekterna av den här typen av skattereform med sänkt skatt på arbete, breddad moms, enhetlig skatt på kapitalinkomster är entydigt positiva. Fördelningseffekterna, svåra att räkna på. Principerna som jag tycker att skattesystem ska ha är alltså, som ni har märkt, progressiv inkomstskatt, proportionell fastighetsskatt och enhetlig moms. För mig är det skatt efter bärkraft, men visst, här finns det väldigt många debatter om huruvida jag tar i för mycket eller för lite åt något håll.
Det är väldigt svårt att mäta effekten av det här eftersom det här påverkar inkomster både i år och nästa år och på sikt beroende på hur mycket man jobbar. Det påverkar också förmögenhetsfördelningen, skuldsättning och så vidare. Det påverkar helt klart fåmansföretagares möjligheter att dela ut pengar istället för att ta ut det som lön. Allt det där förstår ni. Jag, med mina värderingar, menar jag att det här systemet för mig känns mer rimligt att förklara och försvara. Där man får behålla mer av sina inkomster men där skatten ändå är efter bärkraft om man bestämmer själv. Och det blir mindre lönsamt att skuldsätta sig. Det gör, tycker jag, en sundare ekonomi på sikt. Det här är också en bild som ni inte kan läsa för små siffror. Men eftersom mitt uppdrag var att se till att det hela gick ihop statsfinansiellt så är det precis så jag har skräddarsytt förslagen. Skruvat på dem så att det ska gå ihop. Det här motsvarar sammanlagt plus och minus ungefär 4% av BNP, vilket är mindre än den stora skattereformen 1991 som omfattade 6% av BNP. Och om ni kan se siffrorna så kommer ni se att de två stora liksom puckarna här, det är sänkt skatt på inkomster och tjänst å ena sidan och så är det enhetlig moms. Det är de två som dominerar de statsfinansiella effekterna. Allra sist... Som framgått så tycker jag poängen med den här typen av skattereform är att systemet blir mycket enklare, mer neutralt, mer genomskinligt, att medborgarna bestämmer mer över sina inkomster. Och återigen, det viktiga tycker jag och jag vill bidra med är att försöka se skattesystemet som en helhet. Allt för mycket av debatten handlar om enskilda förslag. Och väldigt ofta är det också så att intressegrupper, ingen nämnd och ingen glömd, tittar bara på enskilda förslag. Och massmedia lyfter ofta fram enskilda förslag. Men det är ju så att vi människor är ju inte bara villaägare eller bara bilägare eller bara pensionärer. De flesta, nästan alla av oss, är ju alltihop det här under ett liv. Och därför så är det viktigt att se på helheten och effekterna av skattesystemet på samhället som helhet. Vi är inte enögda stuprör. Eller för att uttrycka det mer poetiskt, ingen människa är en ö. Och förhoppningen med den här rapporten är ju att vi mer ska börja diskutera skattesystemet som helhet och inte fastna på enskilda bitar i det. Därmed har jag i rekordtempo kört igenom det här förslaget och jag är ledsen om det är lite för fort och lite för mycket siffror, men jag tror den viktiga poängen är återigen de här principerna som står på den här sista bilden. Tack. Tack så jättemycket, Claes. Och vad du glömde att göra, det var ju berätta ordentligt att den här rapporten finns ju att ladda ner på ESO hemsida. Och jag tror också vi har lagt ut en länk på Skandias hemsida. Och rapporten är jätteväl välskriven och läsvärd. Och du har på ett väldigt elegant sätt då försökt att följa uppdragsbeskrivningen att du skulle göra ett statsfinansiellt neutralt förslag. Det vill säga inte peta så mycket, inte peta i om vi ska sänka eller höja skatten. Och sen skulle det vara politiskt genomförbart. Men det går ju, ändå när man läser rapporten så får man ändå en känsla av att är det inte någon skatt du skulle vilja, någon ny skatt du hittar som du tror vi ska leka med. Och det finns ju också ett samtal om att vi behöver höja skatter eller tänka helt nya banor. Om du hade fått fria händer, vad hade du gjort då? Nej, men i så fall så skulle det ju inte skulle inte förslaget ha blivit politiskt genomförbart. Då hade det blivit lite mer vildsint, så att säga. Både när det gäller inkomstbeskatt och kapitalbeskattning, och då hade det varit politiskt kört, så det är liksom ingen idé. Jag är ju inte den enda som har skrivit det här. Finanspolitiska rådet, som består av tunga, kompetenta ekonomer, kom ju med en skatteskiss i fjol. Och de gick ju betydligt längre än jag åt olika håll. De ville ju sänka statsskatterna eller inkomstskatten ännu mycket mer och betala för det med en mycket kraftig höjning av fastighetsskatten till exempel. Det bedömer jag som dead on arrival i riksdagen, så det var ingen idé att ens försöka tänka i de banorna. Men egentligen så på lång sikt så tycker jag man ska fundera över
helt nya skattebaser. Jag hade velat skriva mer om miljöskatter. Ett populärt ord är ju grön skatteväxling. Att man ska så att säga sänka skatt på arbete och istället höja skatt på miljöförstörande verksamhet. Och det låter ju jättebra. Problemet är bara att man kan inte finansiera den offentliga verksamheten på det viset. En lyckad miljöskatt är ju en skatt som urholkar och på sikt tar bort sin egen skattebas. När vi inte kör fossildrivna bilar mer, då kommer ju CO2-skatten från transporten att försvinna helt och hållet. Så vi måste fundera över vilka långsiktiga skattebaser finns. Och den diskussionen förs alldeles för lite i Sverige idag, tycker jag. Den hade jag velat resa och spekulera om på ett mycket mer spännande sätt än vad jag kunde göra i den här rapporten. Det var inget riktigt bra svar på frågan, men jag blir så upptänd av det här. Det låter bra, men jag tar så, Hans, jag släpper in dig här. Ja, tack Claes för en jättebra och pedagogisk genomförd presentation av dig här nu. Jag hade förmånen i slutet på 90-talet jobba med det nya svenska ålderspensionssystemet, och en av utmaningarna då var ju den demografiska utvecklingen. Och idag vet vi att verkligheten har överträffat prognoserna, vi lever allt längre. Och de som föds idag säger man att en tredjedel ska nå 100 års ålder. Det där måste man hantera inom pensionssystemet, men det här ställer också stora krav på vård och omsorg framöver, som ju är skattefinansierat, och vi har också sett nu pandemin att det är kanske otillräckligt skattefinansierat. Tror du, Claes, att det räcker med en fortsatt skattefinansiering av vård och omsorg, eller behövs det kompletterade lösningar, till exempel försäkring eller på något annat sätt? Jag tror att de flesta som har jobbat med de här frågorna säger att det finns inte ett recept, utan man måste använda flera. Det vill säga vi måste, man kanske inte kan undvika att höja skatterna en del. Vi måste helt klart ha mer försäkringar. Vi måste ta fram skalpell och skära bort saker som inte ska vara offentligt finansierat. Och vi måste höja produktiviteten i den offentliga sektorn. Få mer bang for the buck. Alla de där sakerna måste göras samtidigt. Och sen exakt hur man ska göra avvägningar mellan de där. Det kommer olika människor och olika politiker och olika synpunkter på. Men för mig är den viktiga insikten att vi måste göra allt av detta på en och samma gång. Och då, Claes, undrar jag om du kan stänga ner dina bilder, för då kan vi se lite fler av oss. Ja. Även om de är väldigt bra. Här. Nu ska vi se. You are screen sharing. New share. Nej, det vill vi inte. Så. Ja, just det. Bra, vad trevligt. Och då tänkte jag sticka emellan här. Vi har fått en fråga från Tom Heyman, och det är när det gäller kommunalskatten som du aldrig utvecklade. Och han pekar ju då på att de flesta har ju landat på 35% kommunalskatt. Vad tycker du borde vara en mer rimlig nivå? Vad jag säger är att det finns flera problem med dagens kommunalskattesystem. Och ett grundproblem är ju att det dras åt olika håll. Alltså, fattiga kommuner har ett utflöde av människor i arbetsför skattebetalande ålder och många äldre som, förlåt uttrycket, kostar pengar i välfärd och socialvård. Och samtidigt de växande kommunerna är de som har ett inflöde av människor, stor skattekraft och så vidare. Och de har då låg skatt, kommunalskatt. Så att ni har både push-faktorer och pull-faktorer som drar isär systemet. Och det är inte rimligt i ett litet land som Sverige där staten ålägger kommunerna vad de ska göra. Och att vi ska ha samma typ av generell välfärd överallt, att vi har så enormt stora skillnader i kommunalskatt mellan 29 och 36 kronor. Det där är problem ett. Problem två är att vi har ett kommunalt skatteutjämningssystem som uppenbarligen inte fungerar. Och min slutsats av allt detta, det är att vi måste se över hela systemet, och antagligen måste vi ett föra över resurser eller förmera över uppgifter från kommun till stat. Vi måste två fundera över om vi verkligen ska ha tre nivåer, stat, region och kommun. Vi måste tre antagligen kraftigt öka statsbidragen. Vi måste för det fjärde, tror jag, också se över basen för den kommunala skatten. Alltså idag
har staten å ena sidan lagt på kommunerna en väldig massa uppdrag när det gäller social välfärd, migration och så vidare. Men samtidigt tagit ifrån kommunerna beskattningsrätt. Alltså fastighetsskatten var ju delvis kommunal tidigare. Nu är det bara arbete som kommunerna kan beskatta. Och vi vet att det är precis detta som ger de här push- och pull-faktorerna som man drar isär. Så jag vill se, jag tar inte ställning till vad som är en rimlig kommunalskattenivå, för den är så extremt olika mellan kommuner, utan hela systemet som helhet har kajkat ur, för att tala klartext. Göran Persson var ju till och med, gick så långt så att han ville avskaffa hela kommunalskatten, ersätta den med en hel statlig skatt. Det tror jag också är dead on arrival i riksdagen, därför att det kommer inte kommunalpolitikerna acceptera. Oj, oj. Det låter, men det vet jag, eftersom jag har läst rapporten, så vet jag att det där sammanfattar du också på samma sätt som du gör här i rapporten. Så att det där låter ju som en till utredning. Eller en till ESO-rapport. Minst. Du pratar en hel, du tar ju upp det här att pensionärer borde ha samma, det ska vara samma skatt på pension som det är på inkomst. Fair enough. Men jag tycker... det här är ändå Proskandia och vi är, och när det gäller pensionssparande så är det ju väldigt centralt. Och det tar du inte riktigt tag i. Nej. Trots att det är ju politiskt möjligt så att säga att ta upp den diskussionen som måste tas. Och det finns flera andra pensionsrelaterade frågor som jag heller inte har orkat med under det år jag har skrivit. Alltså ta beskattningen av tjänstepension. Alltså det finns hur mycket som helst på det här området som det borde jag kanske ha tagit från början. Det är i praktiken inte ett heltäckande reformförslag. Det är ett som ställer som tar upp de viktiga frågorna om hur olika skattebaser ska förhålla sig till varandra. Men just när det gäller spar- och kapitalbeskattningen så går jag inte tillräckligt mycket in i alla detaljer. Det är alldeles rätt. Tyvärr. Vad bra då att vi ska släppa in Mattias snart. Jag tänkte fråga Hans, har du någon sista fråga som vi kan innan vi släpper in Mattias här? Jag kan se, det finns en fråga som jag kanske ska svara på som, alltså var befinner sig förslaget nu? Ja. Från Vilner, jag kan se Vilner tror jag det står. Du förekom mig där. Ja. Förlåt? Du förekom mig där. Men då var bra, då ställer du också den frågan, säger vi. Jo, det här är nu bara mitt förslag, så att säga. Jag har ingen officiell position eller representerar ingenting annat än mig själv. Jag fick frågan av ESO, alltså finansens tänkverk, om jag vill göra det här. Nu har jag överlämnat det här förslaget. Det förslaget överlämnas i sin tur från ESO till finansministern. Det kommer att diskuteras till höger och vänster. Jag har dragit det i skatteutskottet i riksdagen. Men däremot är liksom den här fasen avklarad. Nu är det upp till riksdagsledamöterna, skatteutskottet och riksdagen att fundera på om man ska gå vidare med januariöverenskommelsens skrivning om att göra en stor skattereform. Men i så fall, om det ska göras, då är det här bara en av de pusselbitar som ska malas in i det. Och ska man göra en riktigt stor skattereform, då ska det först skrivas direktiv till en utredning. Utredningen ska tillsättas, den ska leverera och sen ska ett sådant förslag ut på remiss och sen ska det så småningom beslutas och lagstiftas. Och det där är ju en process som tar några år. Så att jag drar slutsatsen att det här är en process som vi inte vet var den landar och det kommer i alla fall ingen skattereform före valet, det är ju helt klart. Nej. Och från det perspektivet så är det ju helt rätt att försöka då titta på de här inkomstskatterna, kapitalskatterna och momsen. Du har gjort ett hedervärt arbete. Jag tycker nu att om vi går över till Mattias så får du berätta lite om Skandias aktiviteter och kanske också hotta upp Claes nästa rapport när det gäller att ta in personsfrågan mer. Tack för det och tack Claes, jag vill också passa på och tacka för den genomgången och en bra dragning, bra rapport och skönt att få höra någonting som är mer ett helhetstag på skattefrågan. Det är många, jag kan ju se att du har balanserat verkligen för att det ska vara så genomförbart som möjligt. Själv är jag ju i den rollen att jag är inne i just de här detaljerna och petar i det här lapptäcket som är vårt skattesystem och försöker göra det
så bra som möjligt i det kortare perspektivet. Men därför är det rätt skönt att få höra, zooma ut lite grann och få höra den där helhetsförslaget. Det är mycket av det där som jag skulle vilja se direkt, kan jag säga. Så att, tack för det, Claes. Men, och jag kan väl egentligen fortsätta då med koppling till Claes rapport, om jag inleder där med de frågor som är kopplade till vår verksamhet, så är det ju så att jag kan ju bara kommentera den där schablonskatten som du påtalar på ISK som man vill ha kvar. Det är naturligtvis positivt, samtidigt som i detaljerna där så har ju det också blivit en kran för politikerna att ganska enkelt vrida på. Man har sedan ISK infördes och så har man, vi ska ju komma ihåg att det är samma beskattning även för kapitalförsäkringar, så att det är en stor del av Skandias verksamhet som påverkas. Vi har ju både bank- och försäkringssparande. Men just att då har man liksom skruvat i den där skatten, den här schablonbeskattningen, både två och tre gånger genom att lägga golv för hur statslåneräntan ska beräknas och så vidare. Så den har blivit en ganska tacksam kran att vrida på som en liten förmögenhetsskatt, skulle man kunna säga, på det sparandet. Så det var lite oroväckande, för det är liksom, det går lite grann under radarn när man skruvar på den skatten. Och därför blir det ju ännu viktigare det som Claes är inne på, att beskattningen av pensionssparande hålls på en låg nivå. Även om man har lagt ett golv även på den sidan, så har man i alla fall inte infört det här tillägget som finns i beskattningen på ISK och kapitalförsäkring. Och där är det jätteviktigt att pensionssparandet hålls på den här låga nivån. Precis som Claes är inne på, så är vi inte så jättebra på att pensionsspara, och det behövs incitament. Men det är ju där som vi också då i detaljen har sett behovet av att få in en sparform för privat pensionssparare för låg- och medelinkomsttagare. Idag är det ju möjligt för, vi vet att tjänstepensionerna täcker väldigt många av de anställda, och på så vis så får man en hygglig pension om man har haft tjänstepension under hela livet. Men det är ju bland höginkomsttagare ganska enkelt att ytterligare förstärka sin pensionssituation genom att löneväxla, så att man avstår lite lön mot mer tjänstepension och på så vis får en ännu bättre pensionssituation. Men det är ju för de höginkomsttagare som i alla fall har 45 000 kvar efter man har löneväxlat sig till mer sparande. Där ser ju vi liksom att det skulle behövas någonting som en sparform som beskattas på samma sätt, ett försäkringssparande som låg- och medelinkomsttagare kan använda sig av också. Nu vet jag ju att politiken är så pass kortsiktig så att man ser ju inte riktigt värdet av en avdragsrätt då, för att det är en kostnad i det korta perspektivet med krediter. Så att jag tror inte vi ska tillbaka till en sån lösning. Men jag tror att bara det att få en sparform på plats med den lägre avkastningsskatten, alltså som tjänstepensioner och pensionssparande, det skulle räcka långt. Det är så vi har valt att börja. Vi vill liksom egentligen också göra det så politiskt genomförbart som möjligt. Sänka ribban så lågt som möjligt. Göra prislappen så låg som möjligt för att införa det. Och jag har ju varit hos er på ProScandia och pratat om det tidigare. Men vi har ju ett förslag som vi kallar för allemanspension. Där vi just gör en sån lösning där vi har ingen avdragsrätt. Och vi har inte heller jobbat med några matchningar från staten på sparandet. Utan helt enkelt, du får spara upp till en viss nivå per år mot den här avkastningsskatten som är lägre. Att man börjar där helt enkelt. Sen är det ju ganska enkelt att se om den inte flyger, så kan man koppla på ytterligare incitament om man ser att det inte funkar. Men just att man får den här begränsningen i uttag som gör att det blir en tydligt pensionssparande. Du kan bara ta ut det precis som du kan ta ut din tjänstepension och din privata pensionsförsäkring. Du får den lägre skatten för att du kan tänka dig att binda upp ditt sparande på så lång tid. Där skulle jag vilja börja, för då får du liksom en låg prislapp för införandet, så att säga. Det är liksom, det är det som vi driver på mest.
Som bransch så har ju Svensk Försäkring samlats kring ett förslag där man vill ha en matchning på 20% upp till 2400 kronor per år från staten. Och det blir ju en lite högre ribba. Vi har ingenting emot det förslaget från Skandia. Det var bara det att vi utarbetade de här förslagen parallellt vid sidan av varandra. Och vi håller såklart kvar vid våran, men vi har ingenting emot om man kommer fram till att matchning är det bästa förslaget. Men vår målsättning nu är ju bara att få fart på det maskineriet, att man tillsätter en riktig utredning och ser vad som skulle vara det bästa. Men att det finns ett behov av en dedikerad sparform för låg- och medelinkomsttagare också när det gäller pension, det tycker vi är tydligt. Så det var väl egentligen det som var viktigast med koppling till skattefrågan. Jag tror också det som Claes var inne på kring arv- och gåvoskatt och förmögenhetsskatter, att de är ganska ineffektiva. Även om just sådana saker har ju varit det som vi i försäkringsbranschen har hjälpt till att planera och gjort dem sådär ineffektiva faktiskt. Så att, men renare och enklare, det tror jag verkligen på. Särskilt som så lättrörligt som kapitalet är. Men jag stannar där med koppling till skatten. Och då kanske Claes också kan utveckla vad han tycker om Mattias förslag. Nu hör inte vi dig. Ja, jag vet, för jag har inte satt på micken, men nu har jag satt på micken. Jag är egentligen inte jättehågad att sitta och försöka recensera eller betygsätta ett antal konkreta pensionsförslag, delvis för att jag inte kan detaljerna. Min allmänna inställning, som säkert inte gör mig populär i det här sällskapet, är att jag vill ha så lite undantag och specialregler som möjligt. Enhetlighet, som sagt. Och därför så vill jag ha den här enhetliga kapitalinkomstskatten med få undantag, där då sänkt generell pensionsskatt eller sparskatt på pensionssparande där än. Men du har ju alldeles rätt när du säger att Mattias, att systemet som det idag fungerar är i praktiken gynnar höginkomsttagare. Och därför är det högst rimligt att fundera över ett system som inte, eller som gynnar vanliga sparare, så att säga. Men min poäng är att om man gör det som jag föreslår, det vill säga sänker inkomstskatten kraftigt över hela fältet, så får du automatiskt bort en del av de där effekterna som gynnar höginkomsttagare. Och då kanske inte den här, och det där jag inte har räknat, det där kanske de här förslagen inte behövs på samma sätt som du kommer med. Jag vet inte om du har hunnit räkna på det, men alltså min poäng är den här. Och det är samma sak, jag vill sänka inkomstskatten. Och då behöver man inte utöka RUT och ROT, till exempel, som ju diskuteras i den politiska debatten. Hellre sänkt skatt än ökade avdrag. Det är det som är min huvudparoll egentligen. Och då säger jag, Claes, nu har du precis öppnat Pandoras ask. För vi ska ju höja pensionsåldern. Vi behöver jobba mer. Vi behöver spara mer till vår pension. Och du säger att nej. Nej, det säger jag inte. Jag säger att pensionssparande ska ha lägre skatt än vanlig kapitalinkomstbeskattning. Och det är precis det som är förslaget. Så jag tror att vi är helt överens där egentligen. Det är ju bara det. Och jag tror ju som sagt, om vi skulle få se en stor skattereform som liknar det som du föreslår, så skulle vi ju ha nya förutsättningar att titta på. Men jag tror ju att när vi tittar på pensionen och utfallen och hur de matchar mot målsättningar hos människor, så finns det fortfarande gap där som gör att vi behöver hitta mer långsiktigt sparande som verkligen blir pension. Och då tror jag att det inte räcker att hänvisa till, som jag ibland får höra som invändning mot att ha en särskild sparform för pensioner, som egentligen inte är konstigare än att man får mer pengar in i den befintliga pensionsfållan som vi har när det gäller tjänstepensioner. Så det är inte så komplext. Vi har författningsförslaget klart, det är ganska enkelt. Men det är ju...
när det gäller, om man då säger att redan vid ISK och kapitalförsäkringssparande så har man subventionerat långsiktigt sparande. Man kan diskutera huruvida det är särskilt subventionerat egentligen. Men ibland får man höra den invändningen. Men då är det ju så att om man ser ett behov av att täcka gap, både den moraliska risken för låga pensioner ur statligt perspektiv, så tänker jag att då vill man ju stötta någonting som säkert blir pensionsutbetalningar också och inte blir en köksrenovering eller någonting sånt. Det där med vad som är subventionerat och icke-subventionerat med sparande, det är ganska svårt, för att visst ser det på pappret ut som om ISK är subventionerat i den meningen att skatten är låg. Men, och det här känner ni säkert till allihopa, poängen med en schablonskatt är att den utgår likadant oavsett om man har gjort vinst eller förlust på sin portfölj. Medan vanlig kapitalinkomstskatt bara egentligen beskattar när du gör en vinst, så att säga. Och i den Precis. Meningen, om man tar hänsyn till det där, så är den här schablonskatten på ISK inte alls så låg som den verkar. Så att det här är tekniskt ganska svårt. Men jag funderade fram och tillbaka, och just eftersom man inte kan hävda att skatten är så där tydligt låg på ISK, så finns det ändå en poäng att därför finns det att det är bra med ett alternativ till det vanliga sparformen. Och när det gäller pensionssparandet, så där finns det ju hur mycket undersökningar som helst som visar att vi människor är bräckliga käril, och vi förmår inte tänka tillräckligt långsiktigt om vi inte får en liten morot, och det är därför jag tycker det är viktigt att ha den där särskilda skatten på pensionssparanden då. Mikrofonen, Sofie. Jag tänkte uppmana er att ställa lite frågor i chatten. Och jag tänkte att Mattias, du har även det här under fjolåret och i år också gett i kast med några andra frågor som jag tänkte vi kunde sticka emellan. Exempelvis så skrev du här en rapport nyligen om att man ska tänka på avkastningen på vår pension, våra pensionspengar, efter det att vi har fyllt 65, jag har några år kvar som ni märker, och att vi kanske inte får de rätt råden som vi skulle behöva. Du kanske kan berätta lite om det. Ja, vi har valt att kalla den bortglömda avkastningen. Det kan man säga, det är ett växande, vad ska man säga, en växande fråga för pensionärer att ta ställning till när det gäller pensionsplanering. Vi har ju fullt upp med att lägga pensionspusslet och planera för ett långt och aktivt liv och liksom inte bli för kortsiktiga. Precis som Claes är inne på, så lätt att man blir kortsiktig. Och vi ser ju en del tjänstepensionsuttag som blir på fåtal år, och sen undrar man var pengarna tog vägen. Men vi har ju också sett, eller vi ser ju, i takt med att det blir mer och mer av pensionskapitalet som hamnar under förvaltning efter eget huvud, alltså att man får bestämma lite mer själv om hur pengarna ska placeras, då finns det en risk att man då ser pensionsdagen, första pensionsutbetalningen, som också slutmålet för sparandet, och att man då sänker risken för mycket för tidigt. Så vad vi har gjort är bara illustrerat värdet av att ha kvar en fot i risktillgångar och aktiemarknad och så, för att få möjlighet till också pensionshöjningar under tiden. Jag menar, ska pengarna räcka resten av livet, och vi hörde att 100-åringarna blir allt fler, ja, då är det ju också så att man vill kunna hänga med åtminstone prisutvecklingen och lite till kanske med sina pensionsutbetalningar. Och då är det naturligtvis viktigt att inte bli för försiktig när det gäller pensionsutbetalningarna. Så att det här hänger ju ihop med att vi ser stor efterfrågan och stort värde på den utbetalningsrådgivning som vi ger. Utbetalningsrådgivning som då inte bara handlar om att lägga pensionspusslet för antalet år, utan även då hur pengarna ska förvaltas och förräntas under utbetalningstiden. Så det valde vi att lyfta i en rapport alldeles nyligen. Och faktum är att siffran där som du också lyfter i rapporten, det är ju att vi lever ungefär 23 år efter vi har fyllt 65. Men om vi skulle leva tills vi blir 100, och man är kvar i aktiemarknaden och avkastningen blir 6%, då blir det 7900 i månaden. Och om man istället då tar mer av räntor och bara får en avkastning på 3%, då blir det 3400. Så det är ganska stor skillnad.
Den genomsnittliga utbetalningen blir ju dubbelt så hög då om du har varit väldigt försiktig för den. Vi har valt att räkna på ett pensionskapital på 1 miljon, och då blir man för försiktig, eller rättare sagt om man vågar ha kvar en del, om man har marginaler också i sin ekonomi förstås, att våga ha kvar en del i aktiemarknaden, och då har man en potential att få dubbelt så hög pensionsutbetalning i genomsnitt. Så det finns naturligtvis ett stort värde av att verkligen våga ta lite risk, men självklart ska den anpassas till de marginaler man har. Så. Och Mattias, du kommer nu med en ny undersökning som ni kommer här under veckan. Och jag tror vi har blivit inbjudna till ett pensionssamtal också. Jag tror vi fick någon länk om det idag. Jag fick alltså det i min webbmail. Som handlar om den höjda pensionsåldern och att vi ska jobba mer. Och det här är intressant, Claes. Ja, vi har ju riktåldrar som ligger på riksdagens bord att bestämma om, som ska klubbas igenom. Och det är riktåldrar för den allmänna pensionen då som ska träda i kraft, som syftar till att förlänga arbetslivet. Det kommer ju höja den tidigaste åldern för att ta ut pension. Det har vi redan sett börja få, det är väl redan trätt i kraft, så att man har knuffat upp 61-årsgränsen till 62. Mm. Men den här ska vidare upp och då kopplas till de här nya riktåldrarna. Och vad vi har valt att göra är att vi har räknat på konsekvenserna, de långsiktiga konsekvenserna för då 70-, 80- och 90-talisten av att jobba till de här riktåldrarna, men också återigen titta på utifrån människors förväntningar och målsättningar, där vi ser att de flesta har kvar den här 65-årsdagen som någon form av pensionsmål, så har vi också räknat på vad konsekvenserna blir av ett tidigare utträde. Och det vi gör för att lansera den här rapporten är att vi arrangerar ett seminarium då tillsammans med nyhetsmagasinet Fokus, där Johan Hakelius, som då är deras politiska chefredaktör, leder ett samtal som, efter att jag har presenterat rapporten, så blir det ett samtal mellan då ansvarigt statsråd Ardalan Shekarabi och socialförsäkringsutskottets ordförande, som är moderaten Maria Malmer Stenegård, har ett samtal om egentligen arbetet i riksdagen kring pensioner. Dels får de ju diskutera rapportens slutsatser och det vi har kommit fram till, men sen är man nyfiken på att höra hur arbetet med pensionerna går i riksdagen framåt. Vi vet att Ardalan Shekarabi särskilt driver frågan om höjda avsättningar till allmän pension väldigt hårt i pensionsgruppen. Så det blir intressant att höra om den frågan. Och sen kommer vi kommer under seminariet att avhandla hela pensionspyramiden, så att vi har även bjudit in Svenskt Näringsliv, deras chefekonom Bettina Kaczeffi och PTKs pensionsexpert Dan Wallberg. Så vi har parterna där kopplat till framförallt då tjänstemännens kollektivavtal ITP. Och sen toppar vi det i slutet av seminariet med generaldirektören för Pensionsmyndigheten då, Daniel Barr. Och sen kommer vår Skandias vd då, Frans Lindelöf, också vara med. Så det blir en timme om pensioner där det ser ut som att vi kan avhandla hela pensionspyramiden med de ledande politiker och experter som finns i landet. Claes får ursäkta, men på pensionssidan så har vi andra. Okej. Det har kommit in en fråga här som handlar om den särskilda löneskatten. Om vi inte borde ta bort den. Och den tror jag Claes har synpunkter på. Ja, alltså det har ju bäring på det som Mattias pratade om förut. Att systemet som det nu ser ut, att det gynnar höginkomsttagare och missgynnar andra. Jag skriver kort i rapporten att ett alternativ är att ta bort den. Ett annat är att göra det som jag föreslår, det vill säga sänka skatten på tjänst, vilket får delvis likartat. Det tar inte bort skillnaderna helt, men det är ett steg i rätt riktning. Återigen, när det gäller just pensionerna så är jag inte så detaljerad som ni antagligen önskar att jag vore. Men jag skriver om frågan och rör mig åt rätt håll. Hans? Ja? Ska du ta över lite? Jag har en fråga till Mattias som har koppling till det Claes har pratat om.
Claes vill gärna se en enhetlig moms, vilket har många fördelar. Och i det förslaget så ska ju också då så fall både finanssektorn och fastighetssektorn och kanske offentlig sektor momsbeläggas. Och hur ser du, Mattias, eller Skandia då, på att få en momsbeläggning av hela finanssektorn? Hur påverkar det? Får jag bara säga innan Mattias blir arg, att jag föreslår inte att försäkringssektorn ska in i det hela. Därför att det är väldigt svårt att lägga moms just på försäkringar, framförallt på ömsesidiga bolag. Ja. Utan det är banksektorn jag talar om, inte försäkringssektorn. Okej. Okay. Och med det så har Claes elegant svarat på frågan, eller glidit undan, ska vi säga så. Bra, Mattias, tack. Eftersom vi är både ett försäkringsbolag och ett ömsesidigt sådant, så var det nog svar på frågan från Claes. Ja, utmärkt. Jag har sett i chatten att det har kommit några konkreta frågor. Bland annat så får jag ta upp ett par, Sofie? Absolut. Ja, det var en fråga om den allmänna löneavgiften som ligger i arbetsgivaravgiftspaketet som en gökunge, skriver Madeleine. Och jag håller med, precis så är det. Och jag föreslår därför att den här allmänna löneavgiften döps om till skatt som den faktiskt är. Och att den lyfts ut och blir synlig i lönebeskedet. Jag föreslår inte att den ska tas bort, utan jag föreslår att den ska bli transparent. Att ta bort den kostar väldigt mycket pengar, men den ska synas att det är en skatt, och därmed kommer den upp på det politiska bordet, så att säga. Och det är faktiskt någonting som jag tror att många tycker är dags, att man visar allting i lönebeskedet, var hela kostnaden ligger. Inte en dag för tidigt. Och det är bra om man är egenföretagare, om inte annat, för då ser man alla de här kostnaderna. Jag tänkte så här. Det kommer ju också en del nya regler i år. Som kanske Mattias kan svara på, hjälpa oss lite med. Och det är bland annat har du den här flytträttslagstiftningen. Som gör det möjligt att flytta fribrev och slå ihop försäkringsbrev. Och sånt där. Och det låter ju väldigt bra allting. Men kommer Skandia hjälpa oss försäkringssparare att göra det här? Ja, det stämmer ju att det har varit rätt intensivt på just flytträttsreglering de senaste 2 åren. Vi har ju ny lagstiftning i kraft i förra årsskiftet, och vi har ny lagstiftning på gång redan till andra kvartalet här. Den lagstiftningen kommer dock bara beröra fond- och depåförsäkring. Men det som har hänt är att man har underlättat flytträtten på flera sätt då, framförallt skatterättsligt. Så har det blivit enklare att slå ihop försäkringar, man har slopat krav på att man måste teckna en ny försäkring. Man tydliggör att det är möjligt att flytta försäkringar som redan är under utbetalning. Man har reglerat vilka avgifter, hur man får bestämma avgiften i samband med en flytt. Och det senaste då som kommer här nu under kvartal 2, det är att fond- och depåförsäkringar mera kraftigt avgiftsregleras. Så att det blir mycket billigare. Det blir maximalt 600 kronor för en flytt, och det är administrativa kostnader som man får ta hänsyn till. Så det är en ganska stor, kraftig avgiftsreglering som naturligtvis kommer att öka rörligheten, eller i alla fall aktiviteten hos aktörerna. Det är inte så många kunder som är aktiva på det sättet, utan det är ju en fråga om att man påminns om flytträtten av någon annan. Det kan ju handla om att man träffar sin bank eller att man blir uppvaktad på något annat sätt. Så att det är fler som kommer att ha möjlighet att vara med här. Vi vet att det har tidigare varit vanligt att man betalar flyttavgifterna för kundens räkning. Och när de har varit lite högre så har det varit färre som har kunnat vara med och kampanja på det sättet. Och nu kommer det bli lättare för fler att vara med. Så att vi förväntar oss att aktiviteten från alla aktörer på marknaden kommer att öka. Och därmed också då rörligheten hos kunderna. Och det du är inne på, att hjälpa kunderna att flytta, det är fortfarande rätt administrativt tungt själva administrationen kring flytten. Och det är klart att vi hjälper kunderna med det och står redo för att fler ska kunna bli kunder i Skandia, förstås.
Tack för det. Jag ser en fråga i chatten här som var riktad till mig. När vi pratar om att förlänga arbetslivet så påminner man här mycket riktigt om starten i arbetslivet är viktig. Vi vet att varje år räknas i det nya pensionssystemet och egentligen arbetade timmar. Så vi sticker ju ut med att vi har framförallt för akademiker då en rätt hög examensålder, vilket gör att man etablerar sig långsiktigt på arbetsmarknaden i sitt, ja, med en akademisk examen ganska sent. Och det hänger lite grann ihop med det som Claes säger, tror jag, alltså där utbildningspremien är rätt låg i Sverige. Så att det finns inte riktigt den där drivkraften kanske att komma ut tidigt och som akademiker. Det kan nog hänga ihop lite grann. Men att där finns absolut saker att göra för att få fler att komma ut tidigare med en akademisk examen. Så där är ju någonting som vi har gjort rapporter på i flertal tidigare. Så att den frågan är absolut viktig för Skandia. När man pratar om att jobba längre så ska man inte glömma de här åren i början, för de betyder också jättemycket. Tänkte vi kunde hoppa tillbaka till Claes här och gå tillbaka till ESO-utredningen. Och hela frågan om hur hög skatten ska vara. Mm. För att jag känner att det är ju aptitligt och det är lätt intellektuellt, det är väldigt härligt att ha liksom, hur kan vi göra om det givet att vi har dagens skattenivå. Men sen har vi ju väldigt en klar stress på våra system med behovet av högre skatter, behovet av att tänka helt nytt så vi får mer för våra skattepengar. Hur resonerar du kring det? Att jag tycker det är fullt legitimt att granska de offentliga utgifterna, för det är de som egentligen avgör hur höga skatter vi ska betala. Det är ju hur stor den offentliga sektorn och de offentliga utgifterna ska vara. Och i den mån det har kommit kritik mot min rapport så har de kommit från två ganska förutsägbara håll just på den här punkten. Där då till exempel Svenska Dagbladets ledarsida säger att det stora felet med Eklunds rapport är att han inte sänker skattetryck. Han rundar den frågan. Och från LO-ekonomerna säger de att det stora felet med Eklunds rapport är att han inte accepterar att det behövs högre skatter. Och alltså, ni förstår ju själva att skulle jag inte bara titta på effektiviteten i skattesystemet utan också ta hänsyn till hur stor den offentliga sektorn bör vara, då blir det ju en renodlad, så att säga, politisk rapport som dessutom inte går att skriva på ett år, utan det är liksom ett gigantiskt projekt som innefattar värderingar och historiska jämförelser. Alltså det kan man tycka vad man vill om, men jag är väldigt glad att jag fick begränsningen att hålla dig till det nuvarande skattetrycket. Det här med den offentliga sektorns storlek är en väldigt viktig fråga, men det finns en intellektuell och politisk poäng med att hålla isär de här två frågorna faktiskt. Jag har stor respekt både för kritiken från höger och den från vänster. Jag tycker man kan och bör titta på de offentliga utgifterna för att rensa, ta bort onödighet, öka produktiviteten och i den vägen öppna möjlighet för att sänka skattetrycket. Men jag ser också de stora upplagade problemen med välfärdsskulden och åldrandet och allt sånt där. Och då tycker jag ändå, för att vara feg, att det inte är så dumt att landa i att låt oss hålla skattetrycket oförändrat i den här rapporten i alla fall. Tack Claes. Jag har en fråga till Mattias. Om vi leker med tanken att du skulle få vara pensionsminister i en regering, vad är den första frågan du skulle ta itu med då? Vad tycker du är den viktigaste enskilda frågan att i så fall jobba med? Så som vårt system är riggat nu, där tjänstepensionerna betyder oerhört mycket för pensionen, men är en fråga för arbetsmarknadens parter till allra största del. Och där de allmänna pensionerna, jag tycker att vi har ett system som, ja, egentligen fram till att det här inkomstpensionstillägget ställde till det ordentligt, så är ju det allmänna pensionssystemet bra riggat på så vis att det är exkluderat från statsbudgeten, att det är fristående, att det är, ska vara inkomstbaserat. Så tycker jag liksom att det är snarare fokus på att få
det här vi har pratat om, få mer personer i arbete tidigt, få fler arbetade timmar och den typen av, som kan lösa den allmänna pensionen. Jag är inte ett fan av mer pengar in där, också kopplat till vad pengarna behöver användas till mest. Så därför så skulle den här lilla frågan om att toppen på pyramiden faktiskt är borta, det skulle jag ta tag i först, för att det är också för mig en lågt hängande frukt, så att vi skulle kunna få någonting gjort, och så kan vi diskutera de här, vi träta om att det ska vara 17,21, 18,5 eller som LO säger 20% in i det allmänna systemet. Det kommer man inte komma fram i så lätt, tror jag. Så gör det enkelt för mig. Ja, bra, tack Mattias. Och då tar jag och utser Claes Eklund till finansminister för en dag vidare. Och, varför bara för en dag? Nej, för nästa mandatperiod. Eller resten av den här mandatperioden. Och då får du ett medskick där. Och det är ju en fråga då från Claes, från en annan Claes tror jag. Vad finns den mest outnyttjade långsiktiga skattebasen? Om du tittar på dagens skattebas så är det momsen. Den är bara utnyttjad till hälften ungefär. Och den är en mycket stor intäktskälla. Om du tittar på outnyttjade skattebaser som är helt outnyttjade, alltså det vet jag inte per definition. Men däremot finns det, men jag tycker man kan fundera på sånt som alltid kommer att finnas och sånt som alltid går att beskatta utan skadliga effekter. Då är det sånt som transporter, avfall, energi i allmänhet och konsumtion i allmänhet, alltså väldigt breda skattebaser. Snarare än de här som blir smalare och smalare, som kapitalinkomster, miljöförstöring och så vidare. Så en omläggning mot sådana bredare skattebaser är vad jag tror att vi kommer att gå mot på sikt. Men det är ingenting som görs imorgon. Men om du tittar på dagens stora outnyttjade skattebaser eller felutnyttjade, så är det momsen helt klart. Tack för det. Och när det gäller miljöskatter som du också tar in här, då går du också in på det som är standard bland ekonomerna, att det ska vara den här globala koldioxidskatterna som är, och utsläppsrätterna som är det man ska ge sig på, för det är enklast. Men jag lägger ju inga, jag kan ju inte skriva de internationella organisationer och andra länder på näsan, så jag håller mig till vad vi kan göra i Sverige. Och då är det handel med utsläppsrätter? Nej, det jag skriver om är att ta bort undantagen från koldioxidskatten, gör diverse smärre förändringar som ni alla känner till och som diskuteras när det gäller beskattningen av tjänster eller förmånsbilar. Det gäller frågan om bonus-malus-systemet. Det är små saker, men sammantaget kan det bidra till att minska utsläppen från transportsektorn, vilket är det svårare. Tack för det. Och det har kommit ett inspel här om att man kunde ju ta spelbolagsvinster. Ja, spelbolagen är undantagna från moms och jag tycker de ska in i momssystemet också, ja. Ja. Några det finns mer. Jag ska inte avbryta det, men jag ser en fråga här som man ofta får faktiskt, och det är familjebeskattning kan vi ju kalla det för. Är inte det någonting att tänka på? Och det är flera länder som har det, men alltså om vi tar sambeskattning. Sverige tog ju bort det redan på 70-talet. Och jag tror att det är klokt att inte beskatta familjen som helhet, därför att det är, eller var i alla fall i praktiken, en kvinnofälla. Det kanske är lite annorlunda nu när män och kvinnor tjänar, inte fortfarande inte lika mycket, men det är bättre än förut. Men det är fortfarande en risk att om man beskattar familjen som helhet, att det innebär inlåsningseffekter och därmed också minskad sysselsättning. Så jag tycker inte att vi ska beskatta familjen som helhet, utan varje individ för sig. Och där gör du faktiskt själv i rapporten också en resonemang kring jämlikhetsfrågan och kanske det här, att det är mycket kvinnor på arbetsmarknaden, med att det kanske är utbyggnaden av dagis. Ja. Eller som är den viktiga avgörande faktorn. Förskolan har varit jätteviktig, men det är inte en skattefråga, så den behandlar jag inte.
Nej, men det kanske gör att det blir skattebasen blir större med Absolut. Den utbyggnaden. Jättebra. Jag lämnar över till dig nu, Hans, för nu har vi bara 10 minuter kvar. Ja. Har vi flera frågor ifrån chatten här? Har vi fångat upp alltihopa? Det finns en från Inger Nordin här. Vad gäller vid vinster vid trading? I England är dessa skattefria. Vad menas med trading i det här fallet? Jag antar att det är köp och försäljning av aktier, antar jag. Eller andra finansiella instrument. Det kan inte stämma att de är skattefria. Nu, då har jag missuppfattat. Alltså, jag föreslår enhetlig kapitalinkomstskatt på 25%, punkt. Och det är, alltså, kapitalvinster ska då beskattas med 25% enligt mitt förslag. Mm. Idag är det lite olika beroende på vilken typ av vinst man gör. Men det ibland är det 30, ibland är det 20, ibland är det 25 och så vidare. Det kom också en fråga tidigare, Claes. Och det var det här, varför har vi olika kommunalskatter? Ja, det var det jag försökte beskriva, men det gick kanske för fort. Helt enkelt därför att kommunerna har olika förutsättningar demografiskt. Några har växande befolkning, några har krympande befolkning. Andra har kanske högre ambitioner. Några har ett näringsliv med stora vinster och höga inkomster för de som jobbar där och andra tvärtom. Det där ger helt olika förutsättningar för kommunerna. Och om en kommun fastnar då i en cirkel där befolkningen flyttar ut så måste de kanske höja skatten för att ändå ha råd med välfärden. Och då riskerar de att ännu fler flyttar ut så de hamnar i någon cirkel. Och tvärtom är det då för att ta det extrema i fallet förortskommuner i storstäder som har en inflyttande befolkning, ofta med goda inkomster, och där kommunen själv inte behöver stå för all infrastruktur eftersom man är en del i ett större nätverk av kommuner som delar på de där kostnaderna. Så att kommunerna har helt olika förutsättningar. Jag menar, ta extremfallen med de norrländska, inlands, glest befolkade kommunerna å ena sidan och de ganska välmående förortskommunerna runt Stockholm. Det är helt olika förutsättningar. Det är det som är hela problemet. Tar du upp någonting i din rapport om den skatteutjämning som ändå sker? Den kommunala skatteutjämningen? Jag beskriver den och jag beskriver också varför den inte är tillräcklig. Och jag landar då i den här slutsatsen att hela, som vi pratade om förut, hela systemet bör göras om. Men det framgår åt vilket håll jag vill dra om man läser rapporten, men jag la inga konkreta skarpa förslag och skälet var helt enkelt att om jag hade gjort det så hade hela rapporten och hela skattedebatten fastnat där. Det starkaste partiet i Sveriges riksdag är kommunpartiet. Och kommunpartiet, alla riksdagspartiers kommunala förtroendemän och riksdagsmän, de hade blivit det som... Hela debatten hade fastnat i vad ska kommunerna göra, vad ska staten göra, vad ska regionerna göra, vad betyder det här för det kommunala självstyret, och så hade ingenting blivit sagt om resten av förslaget. Det kommunala självstyret är en viktig och samtidigt också väldigt känslig fråga i vår sätt att administrera det här samhället, samtidigt som vi också då spontant kan säga när vi nu ser att vi hamnar i ett pandemiläge så är det inte alltid lyckat med det kommunala självstyret vare sig på kommun eller regionnivå. Men det är en annan diskussion och en annan fråga. Kära ni, klockan är strax 7. Jag vet inte om det finns någon mer som vill in och fråga, annars så skulle jag vilja på alla våra vägnar tacka Claes och Mattias för deras presentationer. Det har varit informativt, det har varit stimulerande och det har varit pedagogiskt väldigt bra. Och jag är väldigt glad att ni hade möjlighet att vara med på det här, för det känns som att vi har haft 1,5 timmes väldigt bra diskussion. Och innan jag avslutar nu vill jag dels tacka er alla. Glöm inte bort att rösta när det blir dags för det. 15/2 är sista dagen att rösta till Skandias fullmäktige. Håll utkik så får vi se om vi kan återkomma med ytterligare något seminarium under våren. Annars är det vårt årsmöte den 28 april som gäller, som också blir på Zoom. Varmt välkomna att delta det. Och stort också tack till de och mina medarbetare då i styrelsen, Birgitta och Sofie och Vivian Lindstammer, som har hjälpt till att arrangera detta möte också. Stort och varmt tack till er. Och till Mattias och Claes, vi lämnar över digitala blommor idag. Och vem vet, det kanske dyker upp riktiga blommor
en vacker dag, till exempel imorgon. Och stort tack för att ni har varit med. Ja, jätteintressant. Tack så mycket. Jag vet inte om Sofie vill ha något sista ord också. Nej, jag vill bara påminna. Ja, det kommer podd senare under våren och det ska bli spännande. Ja. Stort tack ska ni allihopa. Då ber jag att få avsluta det här seminariet.